Ja. Nu kommer ni ut. 22 sekunder då mellan de 12 lagen. Så är det, och nu är det kuppning. Vem ska vara först in på långa natten? Där uppe kommer pärlbandet på väg ner mot den sista kontrollen. Är det Olle först? Är det Olle först? Olle Boström som är i ledningen. Ja! Han vill ju vara först, men frågan är om någon kan ut. Ja, det klarar han, det tror jag. Men han, som sagt, han har gjort... Kom igen, Olle! Sigge Lunderdal alltså, som springer långa natten för dansen i år. Och... Sämpling, alldeles strax till den sista kontrollen. Men det där är Olle som är bara... Åh, nu kommer det, nu kommer det. Olle Boström. Kom igen, Olle! Totalt sett var först nu, men det är mycket, mycket precis att växla först på den långa natten. Nu kör han. Nu kör han. Det är greppet när de svänger mot tålarna. Och en 10-tal meter ungefär. Oh. Nej, icke ta honom, icke ta honom. Kom igen, Olle! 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 Shit, vad måste ja. Då kommer Janne Troeng. Ja, det tror jag. Då kommer Fredrik Eliasson. Kom igen, Fredrik! Kom igen, Fredrik! Kom igen!